So, yes. Sit down. Oh, okay. This one is my wife. Oh, hello. Hi. Hi. Mariam? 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 Edigas? Edigaso? Hi, Bolo? Hi. Is it a guest here or something? This is my daughter. Oh, hello. What's your name? Hello. My name, Bolo? Khadija. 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 My name is Andreas. South Division. Yeah, this South Division, the district name is Bola, Orisha. It's from my friend's circle. Oh, yeah. With big brother. Oh, big brother? Yeah. Oh, where is? Yeah, my friend. Oh. His name, Chuti Apadhyay Khai, Namalo Mukhtas Bhai. Oh. Cool. Cheers. Yes, cheers. Vi just lite te här också. Första teet i Bangladesh. Så, ja. Lever den eller vad? Thank you. Oh. Så. Nu ska vi se om vi ska köpa en biljett här kanske. Hello. Så. Ja, det gick också. Så, då har vi hamnat på en sån här liten grejmaskin eller cykel eller elcykel eller vet inte vad det kallas på svenska. Richards eller något som heter det på engelska eller vad, men ja, ska se vart vi är på väg nu då. Ja, yes. Out of the line. Eller på väg tillbaka till båtarna där man ska köpa. Det är där vi egentligen träffade den här mannen som vi ska köpa. Nu ska vi se om man kan få köpa en båtbiljett eller så. Så det blir spännande. Ah, voilà, c'est ça.
Sweden. Ah, Switzerland. No, Sweden. Ah. Sweden. What is the name? Andreas. Ah. And your name? Mohammed Abul Hashim. Ah, okay. Hi. Hi. How are you? Good. And you? Good. Yeah. What's your name? Mahi. William? Andreas. Andreas. Yeah. Where is he from? Sweden. Sweden. Wow. Have a nice day. Yeah. Thank you. You too. This is the food market. Oh. Så, då är vi tillbaka på där jag började nästan. Ska vi väl gå och se på en annan båt först och sen ska han försöka, sen ska han ha lovat att han ska guida mig till den här båtbiljetten som jag har suktat efter hela dagen. Så ja, fortsättning följer. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hi. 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 Dhaka to Kolkata. Ah, Kolkata. Okay. Yeah. This river maximum is a 3 days. Ah, 3 days. After this road is closed, this Bangladesh is travel. Ah, okay. This now time is the river is very small. This boat is very big. Yes. This is very crisis. Yeah. This road is closed. Yeah, careful. Ni hörde så att den här båten är ju government-styrd och den går, ja, nu går den inte för den ska gå mellan Dakata och Calcutta i Indien. Men vattnet är så lågt nu så den går inte, förstod jag så. Men ja, här är vi i Dhaka och försöker få en biljett till min nästa destination. Ja. Se hur det går. Men ja, det har varit ett äventyr. Man fick ju se mycket. Det är bara frågan hur mycket man ska ge honom. Det är det jag funderar på. Men ja, det får bli några hundralappar i alla fall. Så han blir nöjd. Men han har träffat många YouTubers, ska du veta. Ja, yes. Say hello to Sweden. Hello. Hello, hello Sweden. Hello, Sweden. We are also coming to Sweden. Yeah. When are you coming? Study. Oh, study. Yeah. Oh, nice. You are so welcome. Welcome. Yeah, thank you. Yes.
är vi tillbaka här och så skrev vi kan få en biljett tills på söndag. Det är fredag då. Och jag vill åka söndag kväll till det här nästa ställe. Så vi får se. Är det någon som vill ta kort på mig här? Hallå, hallå! Hej, bro! Hej! Thank you, thank you! Så, ja, det blev väl lite fiasko med båtbiljetten. Så, ja, jag fick ju en guidad tur genom, båtens värld, båtarnas värld, färgernas värld. Så, ja, det är inte lätt att resa där så, i Bangladesh. Så, ja, nu är jag tillbaka, på väg tillbaka till vandrarna, eller till hotellet. Jag bor ju på hotell. Så, ja, vi får se. Jag ska försöka imorgon. De sa att kaptenen inte var där. Man måste köpa biljett av kaptenen. Så, ja. Men vi ses i nästa video. Och det blir inte vad vi får för 1000 kronor i Bangladesh. Utan det blir vad man får tag i biljetten och vad man kan göra mer i Bangladesh. Så vi ses i nästa video. Till dess, glöm inte att följa Andreas resestund. Så ses vi i Bangladesh i nästa video. Ja, det är ju väldigt oplanerat allting här. Så ja, vi får se om jag kommer tillbaka. Ha det bra så länge.